Patex No More Nails har tre smarta förpackningar. För de små jobben har vi den lilla tuben. För lite större har vi patron för limpistoler. Men vill du ha någonting enklare? Då har vi det här. Patex No More Nails Pressure Pack. Och den är enkel att öppna. Ta bort transportsäkringen. Vrid pipen. Klar att använda. När jag lägger på limmet så räcker det med ett lätt tryck på handtaget så kommer det lim. Vill jag ha mer lim så trycker jag bara hårdare. Och när jag släpper handtaget så kommer det inget lim mer. Inga limsträngar som rinner ut på bordet. Och du kan använda den hur många gånger du vill. Ställ på korken. Så torkar jag inte limmet i pipen.